Händer det någonting så stoppar ju trafiken. Det kan ha påverkan på om tunnelbanan kan gå överhuvudtaget. Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. När tunnelbanan växer så blir det inte bara fler stationer och fler tunnlar. Det kommer också att bli fler tunnelbanetåg som kör och de tågen behöver tas om hand. Vi är i Högdalen. Här underhåller man, servar tågen, städar, tvättar. Tågen parkeras här på nätterna då och görs klara för att kunna gå ut på morgonen och vara i trafik så att vi har tunnelbanor som funkar. Henrik är projektledare för arbetet med att bygga ut depån. Och här inne på Högdalsdepån bygger man nu flera nya byggnader. Och så kommer det bli en ny tunnel så att tåg från flera olika linjer ska kunna ta sig in hit. Ja, nu ska vi gå in och titta och se hur långt de har kommit i klottersaneringshallen. Det är nästan så att man liksom skulle vilja ha det så här och sen så här duka långbord innan man blir klar. Det är kul att se liksom, allt man har hållit på med så länge. Henrik är faktiskt en riktig depåveteran. Han hade ett av sina första jobb just här på depån i Högdalen. Ja, men jag började i tidigt 90-tal med att jobba som reparatör här i depån. Så jag har skruvat och meckat och servat och underhållit en del av fordonen som finns i tunnelbanan. Depåer är kanske inte så offentliga platser som stationer kan vara. Men de är extremt nödvändiga för att hela systemet ska fungera. Vi brukar kalla det hjärtat, det är det stora blodomloppet. Så depån är hjärtat för att få stockholmarna att kunna ta sig runt i staden. Och här kommer faktiskt jag, Emma, som är pressansvarig för nya tunnelbanan. Den här dagen är jag på väg till Nacka där det ska bli pressträff. Både media och politiker ska besöka stationen i Järla för att se hur långt vi har kommit där. Mycket av det vi gör är ju väldigt osynligt. Att då ta ner dem i tunnlarna och faktiskt kunna visa och peka, då får man ju en helt annan känsla för som storleken och omfattningen. Hallå, nu är vi utanför grindarna. Hallå, god morgon. Där är ju tunneln som vi ska in i så småningom. Sådär ja, skyddskläderna är på och både journalister och politiker är alldeles strax här. 14. Titta, där tror jag att vi har... Där står det några skilda. Hej, kände ni er ovälkomna när grinden bara gick igen här? Det kom från DN, vad trevligt. Får man ta i hand nu för tiden? Så det första som ska hända nu är att ni ska få byta om. Så att ni kan vara säkra. Snart är det dags att åka ner i tunneln. Men först en kort presentation av projektet och inte minst en säkerhetsgenomgång. Det är viktigt att alla vet vad de ska göra om någonting skulle hända när vi är där nere. Nu befinner vi oss på en arbetsplats, det är stora maskiner. Det gäller att ha uppsikt vart man går hela tiden. Men det här går väl alldeles utmärkt. Det fanns kaffe, det fanns mackor, det fanns bullar. Det brukar räcka för att tillfredsställa en hungrig, kall reporter på en arbetsplats. Vad sa du, Kristoffer? Det är 40 meter ner nu. Det är ungefär 40-50 meter. Vad händer här vid den där trappuppgången? För visst var det en knäppig grej? Det är en flytt av ett busstorg där. Så jag tror att det läget ligger ganska bra. Samtidigt som det är fullt ös med att bygga tunnlar och stationer så är Johan och Kajsa i ett helt annat läge. De planerar den helt nya tunnelbanelinjen mellan Fridhemsplan och Älvsjö. I den här linjen, där bygger vi en ny linje från början. Då finns det möjlighet här nu att göra en anläggning för kortare tåg som kör oftare, som gör att din restid som passagerare faktiskt blir mindre. Du behöver vänta kortare tid. Sist vi pratade om det här, Kajsa, så hade vi möjliga tunnelbana eller möjliga entré rätt nära ett översvämningsområde. Nej, men det läget har vi slopat helt nu. Nu har vi 2 stycken lägen. Här tänker sig staden någon typ av, vad ska man säga, en torgdel. Vi får se helt enkelt vad vårt utredningsarbete ger. Det är svåra markförhållanden här. För att komma fram till en bra placering av de nya stationerna så behöver man både tänka på de byggnader och den trafik som finns där idag, men också på det nya som kommer att byggas. Det är också viktigt att lyssna på vad det finns för synpunkter och behov.
Det är det som kallas för samråd. Samrådet, att prata med folk om tunnelbanebygget och både ge information och få information, det är en del av planprocessen. Och den är reglerad i lag och berättar hur man måste göra när man planerar till exempel ny tunnelbana. Planprocessen leder fram till en järnvägsplan. Det kan man säga är en beskrivning av exakt var den nya tunnelbanan hamnar och vilken mark som behövs, både under byggtiden och när nya tunnelbanan är klar. Och sen har vi den här Södertäljevägen rakt igenom alltihopa. Ja. Det har varit mycket prat om siktlinjer och Tunnelbanan ska ju ge så stor nytta som möjligt för så många som möjligt. Det är ju målet. Och att det här blir balanserat då, så att människor kan leva och verka under den tiden vi bygger. För Henrik och hans kollegor är det minst sagt ett pussel att bygga ut depån samtidigt som det är full aktivitet dygnet runt. För stannar depån, då stannar tunnelbanan. In och ut i verkstaden. Händer det någonting så stoppar ju trafiken. Det kan ha påverkan på om tunnelbanan kan gå överhuvudtaget. Så det är otroligt viktigt att det här samspelet funkar mellan befintlig verksamhet och att vi håller på att bygga. Ja, men det känns bra. Det händer massa saker och det är full verksamhet och de har kommit väldigt långt med de här kåkarna. Och för mig då som har jobbat här i depån tidigare så blir det liksom kul att komma tillbaka och liksom se det här och jobba med utbyggnaden av depån som behövs för den framtida tunnelbanan. Så jag tycker alltid det är kul att komma till depån och träffa gamla kollegor och prata med folk. Tillbaka under jord i Järla. Och i storleksordning så blir det som Björkhagen idag, kan man säga. Både politiker och journalister är nyfikna på hur det går till att bygga stationen och snart kommer man kunna läsa om det i tidningarna. Men nu är dagens pressträff på väg att ta slut. Alla borrigar har för övrigt namn, eller hur? Ja, den här heter Göran. Göran? Nej, jag bara, jag vet inte. Ja, men i Barkarby har de det. Har de det? Ja, där heter de så här Anna och Louise och sånt där. Det kan vi implementera Det här tycker jag att ni borde göra. Jag tycker alltid att det är väldigt skönt när man kommer upp i tunneln, när man ser dagsljuset igen och inser att man faktiskt kommer ut ur tunneln. Samtidigt är det coola, häftiga miljöer, det är stora rum, det är stora maskiner, men jag föredrar att vara ovan jord. Följ oss gärna i sociala medier. Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.